Ja, du står nu här på Guldbaggegalan med Adam Paulsson. Välkommen hit! Tack snälla. Ja. Hur är känslan ikväll då? Galakväll? Ja, nej, det är ju alltid roligt med galakväll. Ja. Och om du berättar lite om ditt år då, som har gått då? Ja, men det har varit Ted Gärdestad bara. Jag började med det i början av året och jag höll på med det hela. Ja, men det var 2017 var Ted Gärdestad för mig. Ja. Hur kändes det då när du fick den rollen då? Ja, men fantastiskt. Det har varit ett otroligt arbete. Väldigt slitsamt och väldigt roligt och lustfyllt och svårt. Ja. Ja. Och vad har varit den viktigaste förberedelsen då inför den här rollen? Lyssna på musiken och spela in musiken och försöka hitta Teds röst i mig liksom. Ja. Ja. Och kort nu då, den gala kväll, vi ska hylla alla duktiga filmfolk, skådespelare, manus och så vidare. Vad är ditt bästa filmminne nu från 2017 om vi håller oss i Sverige? Du får lov att nämna flera. Ja, nej, men förutom då The Square, Borg, den största sensationen tycker jag är Moster Git av Ivica Subak. Jag är väldigt imponerad av honom. Så honom kommer vi nog få se mycket av i framtiden. Ja. Och om vi pratar om framtiden då, vad får vi säga av dig i framtiden då? Det får ni se, det kan jag inte avslöja. Nej, men det blir roligt, det blir kul. Framtiden är spännande alltid. Ja. Ja. Men då får du en trevlig kväll Adam. Tack snälla, detsamma, kul. Ja. Hej. Tack.